Hej, mitt namn är Frida och jag står här på Ambassadeur i Stockholm där det idag, lördagen den 30 augusti, är Miss Universe-finalen. Vi kommer finnas med under kvällen och intervjua både gäster och deltagare. Och vi kommer också vilja önska ikväll alla deltagare ett stort lycka till. Här är vi med Joakim som är arrangör för Miss Universe Sverige. Hej! Hej San, hej! Kan du berätta lite om eventet? Kväll ska vi alltså kora den svenska varianten utav Miss Universum. Tjejen som vinner här idag kommer att få tävla i Moskva den 9 november. Miss Universe Final, världsfinalen. Vi kommer även kora Miss International, Miss Earth och Miss Bikini Sweden. Ja just det, vad roligt. Ja. Vad har du för förväntningar då på kvällen? Vi har ett jättebra startfält i år. Vi har 17 jättesnygga tjejer. Jag tror att det är det bästa fältet vi har haft de här åren. Så det här är femte året då som vi kör det här. Så det känns som en jättebra startfält i år. Vad krävs det för att bli en riktig Miss Universe nu? Miss Universe tjej, hon ska vara inte bara vacker. Hon ska också vara en vältalig tjej. Gärna smart, välutbildad och kunna tala och föra sig framför en stor publik. Man ska inte glömma att det är 800 miljoner människor som ser Miss Universum-finalen i världsfinalen. Det är väldigt mycket faktiskt. Ja, det är det. Har du någonting du skulle vilja hälsa till alla finalister ikväll då? Jag önskar alla lycka till. Ni är alla vinnare. Ni har tagit er till Sverigefinalen i Miss Universum. Så att ni är all winners, girls. Tack så mycket, Joakim. Tack så mycket. Tack. Hej då. Då vill jag börja med att presentera kvällens värdinnor. Det är inga mindre än Miss Universum Sweden 2011 och 2012. Hanni Beronius, Miss Universe Sweden 2012. En stor applåd för den vackra Hanni. Och Miss Universe Sweden 2011, Ronja Forsett. Alltså ni ser vilka prinsessor, det här är helt galet. De här har alltså vunnit Miss Universe Sweden 2011 och 2012. Och ikväll ska vi kora 2013. Den tjejen som tar över kronan från Hanni. Ja. Men då ska inte jag stå här upp på länge. Då välkomnar jag tjejerna så kör vi igång showen. Tack så mycket! Tack så mycket för den fina presentationen, Joakim. Och hej och välkomna till vår fantastiska publik. Vad kul att se så mycket folk här. Ja, verkligen. Välkomna allihopa! Vi har under de senaste dagarna tränat upp 17 tjejer till riktiga skönhetsdrottningar. Med andra ord har det varit ett riktigt skönhetsbootcamp. Gång, tal, rubbet, allt har finslipats. Nu står de där bak och laddar. Ni har själva varit där. Det är nervöst, det är pirrigt. Och förväntningarna, de är skyhöga. Jag tycker inte vi ska dra ut mer på det. Är ni redo, publiken? Är ni redo, juryn? Nu! Eller hur? Ja, det ska jag. Berätta lite, vad är det du ska uppträda för något?
Jag ska köra en akustisk låt som heter Young Girls, som handlar om unga tjejer som förstör mäns hjärtan. Oj, det låter lite sorgligt. Är det någonting själv? Nej, det är det faktiskt inte. Det är mest att det är unga vackra tjejer här, så det fanns det passande. Absolut. Så det här är alltså första gången som du är här på Miss Universe? Ja, Miss Universe. Jag var med i Idol 2011. Och det var ju också en upplevelse i sig. Men just ja, som sagt, det här är ju helt nytt. Så jag ska köra Young Girls, ska jag köra Sweet Nothing. Okej, vad roligt. Jag önskar dig lycka till. Det ska bli jätteroligt att se dig framträda sen. Tack så jättemycket. Nu står vi här med Jeanette från Model House. Hej Jeanette. Hej. Vad tycker du om stämningen ikväll? Det är en fantastisk stämning ikväll. Och förutom att vi ska kora, förutom alla de här vackra tjejerna, och att vi ska kora Miss Universe Sweden, så har vi... Så är det en extra spännande kväll eftersom vi lanserar Model House och Miss Universe lanserar vår nya modellagentur. Vad roligt! Model House Agency! Åh, gud vad roligt! Och ja, det är alltså det är ikväll. Det är faktiskt jättespännande. Gud vad roligt! Ja. Och ni är här också och fotar lite alla gäster som kommer ikväll. Ja, absolut. Vi fotar ju alla VIP-gäster och alla som kommer in. Bara för att alla ska känna att de är delaktiga den här fina kvällen. Det tycker jag är en jättebra idé faktiskt. Skulle du vilja hälsa något till alla som tävlar ikväll? Ja, lycka till. De är ju så fantastiskt vackra så det är jättesvårt att avgöra vem. Jag sitter i juryn så det kommer vara svårt. Åh, vad kul. Du är alltså en jurymedlem. Ja, absolut. Åh, vad spännande. Så det är nog bäst tjejerna är snälla mot mig. Ja, absolut. Hörrni, det tjejer, ni måste vara snälla mot Jeanette. Ja, ni måste vara snälla mot Jeanette. Så, publiken, känner ni hur temperaturen har stigit här inne, eller? Det kommer bli väldigt mycket varmare här inne strax. Det kan jag lova er. Vi har kommit till det mest uppskattade momentet i Miss Universum. Nämligen bikini-momentet! It's showtime! Välkommen in på scen, Jenny Red! Yeah.
C-driver. Kan du berätta lite om vad det är för musik du ska spela ikväll? Jag kör klubborienterad listmusik som är lite mer klubborienterat remixat så att det blir lite roligare än hitlistorna. Vad kul! Vad har du för förväntningar nu då på kvällen? Att den ska bli perfekt. Det blir perfekt. Det hoppas jag också, det tror jag det blir. Tack så jättemycket! Tack så mycket. So, is there something you would like to say to all the contestants tonight? Well, I would like to wish them above all good luck on behalf of Nino Lamborghini, hoping that their hard work and expectation will get to some prominent results, and they will represent Sweden in the Miss Universe final, as well as representing Swedish beauty and fashion and style. So can you tell us a little about the products you're showing here tonight? Well, we're displaying few products to Nino Lamborghini being, an iconic brand from the fashion industry. We tonight promoting and associating our energy drink and launch products such as the vodka and food and beverage product with the event. However, as the brand that everybody knows, we do have many iconic and fashion products such as the watches, sunglasses, and many other fashion products. That's really good. I wish you a good evening and thank you so much. Thank you very much. Thank you. Snart kommer tjejerna upp på scenen i långa fina klänningar. Ett viktigt moment efter klänningarna. Inte lika naket som i förrgår, men otroligt vackert. Mycket diamanter. Yeah.
tycker ni om våra tjejer så här långt då? Gud vad ni är vackra alltså. Helt fantastiskt vackra, är de inte det? Miss Bikini och Miss Earth. Hur känns det? Det känns jättebra faktiskt, jag är så glad. Och hur känner du? Underbart, det är någonting jag brinner för och det ska bli härligt att gå och representera Sverige en gång till. Hur ska du förbereda dig för det här? Oj, oj, oj. Jag ska ta alla erfarenheter från när jag tävlade Miss International, så ska jag ta det jag hade kunnat göra bättre, lite bättre. Men jag lyckades ju ta mig till topp 15 då, så i år så satte jag på topp 5. Ja, det låter jättebra. Är det någonting du skulle vilja hälsa till alla andra som tävlar idag? Ja, jag tycker att alla som har tävlat idag har varit jätteduktiga och det har varit så stor konkurrens bland alla. Alla har varit helt fantastiska. Absolut. Jag ska låta er landa lite nu och stort grattis till er båda ikväll. Tack. Nu är alla moment klara för att juryn ska kunna välja ut topp 8. Jag skulle vilja berätta om två stycken prestigefyllda titlar som vi ska dela ut ikväll. Nämligen Miss Personality och Miss Photogenic. Han är Miss Personality, du är väl välbekant med, eller hur? Jo, det skulle man väl kunna säga. Miss Personality är alltså den tjej som har fått blivit mest omtyckt av de andra tjejerna i gruppen. Det är så att hon redan är utnämnd. Så Miss Personality 2013 går till Malin Elkholm! Välkommen fram! Fantastiskt roligt och jag känner att det här priset är liksom, det är jag i ett nötskal. Så för mig var det liksom stort bara på personality liksom. Absolut. Så jag är vinnare i alla fall. Jättekul. En varm applåd för Malin. Den både i Sverigefinalen och i Miss Universum och det är Miss Photogenic. Miss Photogenic är den tjejen som helt enkelt kommer fram bäst igenom kameran och gör sig bäst på bild. Och utav er vackra damer så är jag stolt att presentera Vanessa. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Det känns jätteskönt. Chockande. Jätteroligt. Jag är så tacksam för det här. Hur kändes det när de ropade ditt namn? Ursäkta? När de ropade ditt namn. Vad var första känslan liksom? Jag bara, är det sant? Jag blev jättechockad och jag trodde inte alls att det skulle bli jag. För alla tjejer är så duktiga och skitsnygga och alla blir jättebra på bild. Så att det var just jag som blev det. Det var jättekul. Jag är så glad. Jätteroligt för dig. Ja. Har du något tips nu för de som söker nästa år? Vad man kan tänka på? Ja, jag brukar intala mig själv eller ta och säga mig själv att jag klarar det här, jag kan det här. Allt är möjligt och jag tror på mig själv. Det syns om man är nervös eller tycker det är lite läskigt. Bara vara stolt, sträck på ryggen och bara, jag kan det, jag klarar det. Det syns och det gör jättemycket för självförtroende. Då har vi då som vi kallar för Miss International och det är en av världens största skönhetstävlingar. Den tjejen som ska representera Sverige i Miss International som går i Japan i höst. Det är alltså... Elinor Lilja! Elinor Lilja! Stor applåd för Elinor! Elinor Lilja ska representera Sverige i Japan i höst och tävla i Miss International som är rankad som världens tredje största skönhetstävling. Hon ska tävla mot 90 nationer och representera Sverige i Miss International. Miss International! Hur känns det? Det känns helt otroligt. Det har fortfarande inte sjunkit in än. Alltså jag är så glad. Det här betyder att jag ska få åka till Japan och tävla i höst. Det är helt otroligt. Jag är jättelycklig just nu. Absolut, jag kan tänka mig det. Är det någonting du tänker förbereda nu för det här? Ja, när man ska vara med i Miss International, då måste man ha en speciell talang att visa upp. Så jag får väl öva på att göra någon volt eller sådär. Ja, är du gymnast? Nej. Men jag ska försöka. Jag får se.
bara så att jag inte kan gå dit. Tjejen kvar som ska representera Sverige i Miss Universum 9 november i Moskva, i Ryssland faktiskt. Donald Trump har väl gjort upp med Putin, kan jag tänka mig. Så de kör finalen i Moskva i år. Miss Universe Sweden 2013! Det känns helt sjukt, jätteoverkligt, men samtidigt så himla himla roligt. Och jag, oh my, jag har fin inga ord just nu, jag är så lycklig. Berätta, vad krävs det för att bli en Miss Universe? Vad sa du? Vad krävs det för att bli en Miss Universe? Vad behöver man för att vinna? Alltså jag vet inte, jag tror man, alltså att man är sig själv, att man typ tror på det man gör. Alltså, ja men bara är sig själv. Jag vet inte. Nej men jag förstår. Ja. Det är väldigt mycket nu, men har du någonting som tänker förbereda nu för den här stora tävlingen? Oj, ja alltså jag kommer ju verkligen vilja förbereda mig. Absolut. Hur vet jag inte riktigt, men samla mig, landa liksom och ja, ladda om. Men absolut. Slutligen nu då, är det någonting du vill hälsa nu till alla andra som tävlar idag? Jag vill hälsa alla vackra tjejer som har tävlat idag. Alltså verkligen alla är otroligt fina människor. Och alla är så vänskapliga och fina. Så nu ska vi bara ha kul tillsammans. För det förtjänar vi alla. För alla är vinnare. Det låter jättebra. Stort grattis igen. Tack så mycket. Jag tycker det gick riktigt bra faktiskt. Jag är riktigt nöjd över tjejerna, hur de har arbetat. De har varit så duktiga. Och Hanni, jag finner inga ord. Vilket team vi är! Vad tycker du? Precis som Ronja säger, jag kunde inte varit mer stolt över dessa fantastiska tjejer. Vi, som sagt, på scen så grät vi en liten skvätt var i morse när vi såg dem på repetitionerna. Och det var inte torrare i ögonen backstage medan de gick idag. Ronja, en vän för livet och en fantastisk kollega faktiskt. Vi är verkligen dream team, eller hur? Gud vad kul! Så har du något tips till sökande nästa år? Ja, vad ska jag säga? Alltså, jag tycker ju, är man ute efter en upplevelse man kommer minnas för resten av sitt liv, så ska man söka hit. Det tycker jag definitivt. Absolut. Och du? Har du något tips? Tips på hur man kommer fram. Ja, hur går man? Det låter klyschigt, men det som verkligen håller i längden, det är att tro på sig själv, att vara sig själv och att förmedla det på scen. Absolut. Nu slutligen, är det någonting ni vill hälsa till alla som har tävlat idag? Ni har varit så grymt duktiga allihopa. Jag är så stolt över er från botten av mitt hjärta. Det har varit en ära för mig att lära känna er. Ja, Ronja sa allting. Jag kunde inte hålla med mer. Tjejer, tack. Det har varit en ära att få jobba med varenda en av er. Ni har varit guld allihopa. Tack så jättemycket och jättebra jobbat båda två idag. Tack så mycket. Artisten såklart. Är ni redo? Då vill jag passa på att tacka för oss. Jag vill tacka nattklubben Ambassadeur och Stockholmsgruppen. Hoppas jag haft en trevlig kväll. Våra nya Miss Universe Sweden, Miss Earth Sweden, Miss International Sweden, Miss Bikini Sweden. Tack ska ni ha och nu är det fest. Ha det bra. Nu står vi alltså här och det är slutet på Miss Universe. Vi vill tacka alla våra fantastiska sponsorer, arrangörer, ambassadör och såklart ett stort grattis till alla vinnare ikväll. Vi hoppas såklart att vi ses igen nästa år. Tack så jättemycket.